15, 16, 18 och 19. Kom, vi börjar med gå runt. Så, stanna. Bra. Gå runt. Bra, stanna. Mellan. Bra, duktig. Gå runt på fötter. Bra, duktig tjej. Ah, duktig tjej. Bra. Så, kom. Här, kom. Sessa. Klättsan. Bra, duktig. Duktig tjej. Bra. Kom här. Sessa, snurr. Bra. Runda. Bra, duktig tjej. Kom här. Stanna. Fram. Bra. Nu var du duktig. Då ska vi ta, här har vi en kycklingbit. Och då ska du få sitta. Sitt. Stanna. Varsågod. Ja, vad gott. Vad gott. Jättebra. Mm-hmm.